Varmt välkomna till tursjubileet för näringslivskoden, kod mot korruption näringslivet som det numera heter. Mitt namn är Hayat Ibrahim och jag är generalsekreterare vid Institutet mot mutor. Nu har det gått 10 år sedan koden kom på plats. Det har också gått 10 år sedan vi fick vår nuvarande lagstiftning på mutbrottsområdet så som den ser ut idag. Och det hände ju en del innan vi fick koden på plats som föranledde just kodens lansering. Men det har också hänt en del sedan dess på det området. Och det är ett område som är väldigt dynamiskt. Det är mycket som händer. Och självklart behöver vi också förhålla oss till de här förändringarna. Innan vi går in på vår panel, och vi har återkommit till att presentera våra paneldeltagare också, så tänker jag att vi också gör en liten återblick och tittar just på hur med koden har förändrats. Hur var lägesbilden när den lanserades 2012, förarbetet inför det och den revidering som vi också sett sedan dess. Ganska enkelt dokument kan det se ut som, men det var väldigt mycket arbete som låg bakom koden när den lanserades där 2012. Och bakgrunden till koden, självregleringsverktyget som vi har, var ju att det var ganska svårtolkad lagstiftning. Man upplevde att det fanns oklarheter och otydlighet när det kom till exempelvis vad en muta egentligen innebar och skulle definieras som. Vi såg också en skiftande rättstillämpning ut i olika domstolar. Och det här var ju någonting som Institutet mot mutor, men också andra organisationer uppmärksammade och aktivt bedrev påverkansarbete just för att man bedömde att lagstiftningen så som den såg ut då helt enkelt var otillräcklig och inte mötte de utmaningar som man såg på det här området. IMM uppvaktade justitieministern Beatrice Ask, diskuterade just vikten av att vi ville se en reformering på det här området. Och resulterade just då i den här utredningen om mutor SOUN från 2010. Och för de av er som har varit inne och läst den så står det ju väldigt mycket just om självregleringsverktyget och IMM. Och varför vi helt enkelt behöver ett komplement till lagstiftningen. Man nämnde exempelvis att vill vi se förändringar i lagstiftningen? Ja, men det kan ju vara väldigt svårt och ta lång tid. Utifrån ett lagstiftarperspektiv och en kod, ett självregleringsverktyg där näringslivet helt enkelt är med och definierar och sätter också det man helt enkelt var ute efter. En högre ribba än bara det som är straffbelagt. En självreglering där man också sätter fokus just på affärsetik. Institutet mot mutor fick då som organisation ansvar bland annat ta fram då ett utkast på ett självregleringsverktyg och fick också då sedermera uppdraget att också förvalta och revidera koden under dess livslängd. Lagförslaget och koden lämnades över till justitieministern i juni 2010 och 2012 1 september så beslutade styrelsen för IMM att anta koden. Och det var precis så här den såg ut. Och det var ju ett väldigt stort genomslag. Det var väldigt många personer som var inblandade från olika organisationer och olika delar av näringslivet och offentlig sektor som var med och tog fram koden i dess dåvarande skick. Mycket har hänt sedan dess. Men någonting som inte har förändrats är ju syftet med koden. Och det har ju varit just att vägleda företag framförallt då när det gällde just förmåner. Det handlade om att främja konkurrensen på lika villkor, sätta en affärsetik som standard där vi helt enkelt har en högre ribba än enbart det som är straffbelagt. Stärka förtroendet, både för näringslivet men också för offentlig sektor. Och en tanke som var med redan från början var just förebyggande arbete, alltså inte reaktivt. Och där så kunde koden med dess tydlighet också vara ett komplement till det arbetet. En tanke som också har varit med just är att det ska finnas en viss säkerhetsmarginal till det straffbelagda området. Och det är en tanke som har funnits med i all revidering av koden sedan den först kom. Koden reviderades 2014 och därefter här senast augusti 2020. Mycket har hänt sedan dess. Man kan väl beskriva andra steget där som mer förtydligande, tydliga mottagarkategorier där man fortfarande bibehåller de tidigare
distinktionerna där man tittar på just offentlig upphandling, myndighetsutövning, där man också vänder sig just till i andra fall än just det och även privat sektor. Men mycket har hänt, framförallt skulle jag säga mellan de två senaste versionerna 2014 och den revidering som vi hade här senast, augusti 2020. Där ser vi ju en stor förändring när det kommer just till bland annat namnbytet som också signalerar en förändring som vi ser just på korruptionsområdet. Det handlar inte längre endast om förmåner. Korruptionsbegreppet är betydligt vidare. Tanken som funnits med sedan tidigare. Men någonting som vi också ser återspeglas i de krav som ställs på organisationer. Vad ryms inom det paraplyet? Men också att det numera också förutsätts att organisationer arbetar förebyggande mot korruption på ett helt annat sätt. Och den senaste versionen av koden tog 2 år ungefär innan den kom på plats. Och i det arbetet så benchmarkade man mot så kallad international best practice, där vi jämför bland annat med FCPA, den amerikanska lagstiftningen, den brittiska mutbrottslagstiftningen, ISO-standarden och helt enkelt tagit fram hur ett förebyggande arbete på korruptionsområdet bör se ut. Koden utgår givetvis från lagstiftningen, det är den hårda kärnan. Men någonting som är återkommande är ju att vi förutsätter och förväntar oss ett näringsliv som sätter en högre etisk standard. Här utgår man inte bara från den hårda kärnan. Vi ser med maktmissbruksbegreppet där vi också rymmer in saker som jäv och intressekonflikter. Men kanske ytterligare den sista cirkeln där vi pratar just om förtroendeskadliga ageranden. Förtroende och legitimitet. Frågor som blivit allt mer aktuella de senaste åren. Koden har genomgått en stor omstrukturering. Och numera har vi som sagt ett helt förebyggande avsnitt som ligger först just för att signalera värdet och betona vikten av ett förebyggande arbete. Vi har i princip ett helt nytt avsnitt om mellanhänder. Och det är just för att vi ser att mellanhänder, agenter, andra tredjeparter fortfarande utgör ett högriskmoment när det kommer till korruptionsfrågor. Ser vi inte minst när det kommer just till internationell korruption. Koden må ha fyllt 10 år nu. Men vi ser att det här området fortfarande är högaktuellt. Och det glädjer mig väldigt mycket att vi idag samlas här idag för att utvärdera och diskutera tillsammans. Vad har förändrats? Vad har funkat bra? Vad har funkat mindre bra? En del saker kan vi ju konstatera. Mycket har hänt på antikorruptionsområdet. Vikten, tyngden har ju förändrats skulle jag säga. Men trots detta, i samband med att koden togs fram och den lagstiftning som vi idag har, fick vi också 2 nya mutbrottsbestämmelser. Handel med inflytande och vårdslös finansiering av mutbrott. 10 år senare, vi saknar fortfarande praxis på det området. Och man kan ju också konstatera att de här 2 bestämmelserna infördes mot bakgrund av den kritik som Sverige också fått internationellt när det kommer till att vi inte bedöms ju tillräckligt just för att förebygga så kallad foreign bribery. Samtidigt så ser vi att våra svenska bolag ingår överenskommelser med utländska myndigheter som också resulterar i miljardböter. Kommer vi hem till Sverige så läser vi också samtidigt i media att vi får friande domar. Vi träffar ju väldigt många olika typer av organisationer. Och någonting som jag kan konstatera att det börjar diskuteras, men man kan benämna det som en förtroendekris. Men det är ju någonting som vi idag också ska diskutera. Hur ser vägen framåt ut och hur kommer det sig att vi är där vi är idag? Och var kommer vi vara 10 år framöver?
Låt mig presentera vår eminenta panel som vi har här med oss idag. Martin Bressman som är ny chefsåklagare vid Riksenheten mot korruption sedan 1 april i år. Vi har Hanna van der Putt som är Head of Compliance på NCC med bakgrund också från internationell verksamhet, inte minst från ABB och Husqvarna. Och här närmast till mig så har vi också IMMs ordförande och riksmarskalk Fredrik Versell som även är tidigare hovrättspresident och justitieråd vid Högsta domstolen. Varmt välkomna till vår tidiga morgon här idag. Ja, ni sitter ju alla med otrolig erfarenhet från diverse verksamheter. Och det som jag framförallt skulle vilja inleda med är utifrån respektive bakgrund och erfarenhet. Har synen på korruption förändrats under de senaste 10 åren? Men också hur har arbetet mot korruption förändrats? Om det nu har förändrats. Jag tänker att vi inleder, Fredrik, med dig. Mm. Tack. Trevligt att vara här. Ska jag säga. Jag har ju varit ordförande i Institutet mot mutor i ganska många år. Och jag tycker att det är ett av mina absolut mest meningsfulla uppdrag. Därför att enligt min bestämda uppfattning, och nu går jag in på kärnan direkt, så är korruptionsfrågorna nyckeln i ett sunt samhälle. Och vi kommer tillbaka till demokratiaspekter och sådant. Men att hålla rent för korruption är en absolut förutsättning för en fungerande demokrati och för en fungerande förvaltningspolitik. Därför så är institutets arbete som nu är 100 år gammalt väldigt, väldigt viktigt. Mutbrott har ju varit straffbelagt, eller mutor och bestickning som det hette tidigare, väldigt länge. Men det skedde en ökad internationell uppmärksamhet, inte minst efter EU-inträdet, och flera internationella organisationer engagerade sig ju väldigt mycket mot detta. Och den lagstiftning som trädde i kraft 2012, den är ju i många stycken en produkt av den internationella utvecklingen, alltså EU-arbete, arbete inom OECD och inom Europarådet, och är ju i långa stycken implementering av internationella konventioner som Sverige har anslutit sig till. Och det här visar ju också att det globala arbetet mot korruption i hägnet av ökad handel har intensifierats enormt och så. Samtidigt kan man ju se att även om vi har fått skärpt lagstiftning såväl i Sverige som globalt, så går ju måhända korruptionsutvecklingen åt andra hållet. Alltså att vi ser i viss mån ökade problem och vi ser en minskad demokratisering runt i vår omvärld och så. Som alla annan lagstiftning som är en produkt av internationellt samarbete så är den rätt otydlig. Svårtolkad. Så blir det ju i internationella konventioner. De får ju väldigt liten exakthet. Därför så är jag ju väldigt, väldigt förtjust i det självregleringsarbete som IMM startade då för 10 år sedan genom koden. För det är ju också så att den implementerade versionen av den svenska lagstiftningen är inte lättolkad. Bara otillbörlighetsrekvisitet är ju mjukvara som måste gjutas med ett vettigt innehåll. Och då måste man ha utfyllande normsystem. Och det normsystem som näringslivskoden utgör, det tjänar flera syften. Det tjänar till utfyllande av otillbörlighetsrekvisitet i väldigt stor utsträckning. Men det tjänar också som pålagring, som ett etiskt rättesnöre. Och jag tycker att det är en oerhört styrka att Institutet mot mutor i sitt arbete har en normbas som är väldigt tydlig. Därför att det tror jag är en förutsättning för att ett självregleringsarbete ska kunna fungera. Att man har en väldigt tydlig normbas. Jag var under många år ordförande i Pressens opinionsnämnd. Och Sverige har ett av världens absolut bästa pressetiska system. Och det bygger på frivillighet.
det bygger på självreglering. Det bygger på medvetenhet att om man tar tag i de etiska frågorna själva inom de organisationer och företag som är aktuella, då slipper man lagstiftning. Det är en viktig slutsats. Fortsätt ner, Hanna. Ja, hur förändringen har varit de senaste 10 åren. Jag tror att näringslivskoden har hjälpt väldigt mycket i att sätta en standard i Sverige som man inte har haft tidigare och som har blivit mycket mer tydliggjord. Jag tror att man förstår idag vad som krävs på företag. Och jag tror att en förändring som jag har sett är att man förstår att det räcker inte med en code of conduct på ett företag. Det räcker inte med en policy. Men man måste faktiskt jobba med det. Man måste ha en dedikerad compliance officer. Många stora företag har inte haft det. De har skaffat det inom de senaste 10 åren. Och det är för mig ganska anmärkningsvärt om man tittar på internationellt hur länge man har haft det. FCPA kom ju till 1977. Och man har haft en hel del prejudikat sedan dess. Och ändå så har man i Sverige kanske haft lite av en försenad implementering. Så att jag tror att det är väldigt mycket som kommer hända i Sverige också nästa 10 år. Just därför att vi har så mycket att göra, tror jag, i Sverige. Och sen behöver det inte vara att man har samma problem som i vissa länder utomlands. Att man har en väldigt hög risk för korruption. Men vi har en lägre tolerans i Sverige. Och jag tror att de senaste 10 åren, även om man inte har sett så mycket av just vårdslös finansiering och sådär. Så just att man kommer i media som företag och som anställd har ju haft en väldigt avskräckande effekt. Och det kommer det alltid att ha. Och jag tror att det har ju, som, om man säger så, balanserat upp för att vi inte har haft så mycket fällande domar. Det är ingen som vill vara i media för mutbrott. Och media är ju väldigt på saker i Sverige. Även en måltid kan göra att det blir en löpsedel av det. Så att det gäller ju verkligen att man förstår det här både som företag och som anställda, men att man har ett riktigt compliance-program på plats. Och det tror jag att fler och fler företag börjar förstå nu. Martin, delar du den bilden? Vad säger du utifrån åklagare? Ja, jag har ju inget 10-årsperspektiv på den här verksamheten. Jag är ju ganska nytillträdd chefsåklagare på Riksenheten mot korruption. För jag har arbetat där sedan 2019, så viss erfarenhet har jag hunnit skaffa mig och också drivit några stora mål personligen då i rätten. Om jag ska säga på hur vår verksamhet har utvecklats senare tid, så tycker jag att det har blivit vi har blivit mer specialiserade. Det var 10 år sedan som polisen då, efter krav från oss och även internationella krav, inrättade en särskild antikorruptionsgrupp med då utredare specialiserade på antikorruptionsbekämpning då. Och det har varit mycket framgångsrikt. Ni pratar om ogillade åtal, ja, i foreign bribery, men när det gäller inhemsk mutbrottslighet så skulle jag vilja säga att vi har varit ganska framgångsrika, och det bygger på att vi har blivit skickligare på att utreda de här brotten. Vi har skaffat oss mycket erfarenhet. Och när det gäller möjligheten att utreda, där har vi blivit bättre även på det internationella området, skulle jag säga. Vi har ett väldigt nära samarbete med utländska myndigheter. Vi har ofta möten med amerikanska myndigheter i foreign bribery ärenden. De delar med sig av den information som de har, och vi, en del i vårt arbete är att förse dem med bevisning som de behöver för att driva sina ärenden inom ramen för rättsligt samarbete. Så att vi har blivit mer professionella och vi har blivit duktigare på det vi gör, skulle jag säga. Och korruptionen, ser du någon förändring? Är det nya branscher? Kan vi skönja en annan trend? Alltså, man pratar ju om olika hotbilder, och där pratar man ju om otillåten påverkan, och där ser man ju ökade risker, och i det ingår ju då förutom hot och våld även risk för mutor, och det ser vi. Och vi har ju ett begränsat antal ärenden, vi har kanske 100-tal ärenden per år, så det är svårt att skaffa sig en helhetsbild. Mörkertalet är enormt, skulle jag säga.
Men om jag skulle våga ha en uppfattning utifrån det så skulle jag ändå säga att det är en viss ökning av korruptionen i Sverige. Inhemskt också skulle jag säga. Och eventuellt kopplat till den organiserade brottslighet som vi har sett. Vi får in mycket sån information att det förekommer runt om i landet. Och det är naturligtvis en väldigt oroande utveckling och vi arbetar för att få in mer information och kunna lagföra även i de fallen. Utöver den korruption som är inhemsk och där är många gånger man hänvisar just till Transparency Internationals perceptionsindex. Men där kom ju också för några veckor sedan ser vi också Exploring Corruption. Och Sverige, vi må vara ett litet land som finns här uppe i norr. Men tittar vi just på internationell korruption så ser vi ju att vi är ju ett exportberoende land. Vi finns på just marknader som typiskt sett associeras med en hög grad av korruption. Och där så ser vi också en diskussion när det kommer just till exportaffärer. Alltså oavsett vilken regering vi har på plats så har vi en exportstrategi där vi ska finnas på de här marknaderna. Men vi vet ju att det också kommer med en hel del risker. Och diskussioner med vissa bolag, där lyfter man nästan fram korruption som en förutsättning för att faktiskt kunna finnas på de här marknaderna. Och frågan är ju, har det här resulterat exempelvis i att korruption kommer till uttryck på olika sätt när vi ser på inhemsk korruption, hur svenskar beter sig här kontra utomlands? Om det finns en sån skillnad på hur man agerar beroende på var man är, hur kommer den till uttryck? Jag tror att jag slänger den till dig, Hanna. Ja, nu ska man inte säga något dumt om svenskar. Men, säga så som det är, tycker jag. Ja, precis. Nej, men min uppfattning genom åren det är väl att man kanske är väldigt naiv när man åker ut till vissa länder. Och att man kanske inte riktigt har förberett sig på hur situationen är i det landet med just mutbrottsrisker. Man agerar lite som man gör i Sverige, det vill säga man agerar som att det finns en väldigt låg risk. Man kanske inte är förberedd heller från företagets sida, man har inte fått rätt träning, man har inte fått sina do's and don'ts. Och så hamnar man då i situationer, kanske i länder där mutor är en förutsättning till och med. Det är så man gör i det här landet helt enkelt. Hur ska man då stå emot det här när man väl är på plats? Man kanske åker och jobbar i ett dotterbolag eller på ett projekt någonstans och så ställs man inför det faktum att jo, men det är klart att den här personen hos den här kanske statliga kunden ska ha sitt. Ja, men vadå sitt? Jag är inte beredd på det här. Jag vill inte vara med på det här. Och så sitter man i då en kanske väldigt knivig situation. Vad ska man göra då? Ska man säga nej? Folk säger att men då har inte en chans att vinna det här. Det är bara att åka hem. Det är bara att lägga ner hela kontoret, hela företaget. Eller ska du gå med på det? Till en personlig risk, självklart risk för företaget. Det kanske man också förstår att egentligen huvudkontoret vill ju inte det här. Men vad är alternativet att åka hem och anmäla dem på sitt nya kontor? Vad är det man ska göra? Så att ett företag tycker jag, inte bara skickar ut svenska såklart, men skickar man ut människor till länder med hög korruptionsrisk så har man ett ansvar att träna dem. Att ni kommer utsättas för risker. Det här kommer att komma upp vid något tillfälle och det är så här ni ska agera. För att även om det är så att man tränar folk och säger, man måste få folk att förstå också att det är verkligen inte vad företaget vill. Oavsett till vilket pris, det är inte vad företaget vill. Och jag skulle vilja säga att skillnaden kanske i Sverige om man tittar på korruption i Sverige, det är väl kanske lite mer att man kommer in mer på vänskapskorruption. Att det är mer vanligt att men, jag ger det här jobbet till hans fru. De är så trevliga. Man kanske spelar fotboll med varandra. Barnen umgås i skolan. Det är mindre orter. Och då blir det mycket tjänster som utbyts på fel sätt. Man ger ut jobb helt enkelt till fel underentreprenörer eller till fel företag. Just därför att man har någon slags vänskapskoppling. Och det här är ju också såklart en form av korruption. Och de som blir lidande, det är ju staten ibland. Om det är ett statligt företag, det är aktieägarna. Om det är ett privat företag ibland. Det finns de som lider även av det här. Det kan bli sämre kvalitet dessutom, sämre leveranser.
Det är någonting som skadar samhället, men som jag tror att vi i Sverige tycker lite är mer okej. Därför att vi har ju faktiskt inte betalat någon. Det är ju fult med korruption i Sverige. Vi ska inte betala någon för något. Då vet vi att vi har liksom betalat en muta. Men en tjänst att hjälpa liksom Nisse, ja, men det är ju inte så farligt. Det är ju schysst till och med. Så att det där måste vi på något sätt få bort och jobba bort det här genom att öka medvetenheten. Att nej, det här är faktiskt inte heller rätt. Så jag tror att de två skillnaderna finns. Vi har en del korruption i Sverige, men den tar sig en annan form, så skulle jag säga. Jag tänker bara på ordet naivt, för det är ju något som kommer upp många gånger, ska man ju säga. Det är ju ganska vanligt. Det har kommit någon korruptionsskandal och sen så är det vd eller någon annan som ser fram. Och många gånger säger man just, ja men vi har nog varit naiva. Är det ett argument man kan komma med 2022? Nej, det, jag tycker absolut inte det. Man vet ju, jag menar, som du nämnde, CPI:n har vi från Transparency sedan många, många år. Det är bara att titta. Det är bara att läsa sig till. Det här ska ju ett företag informera sina anställda om. Men jag tror att vi måste komma dit. Det har skett mycket inom det här de senaste 10 åren. Men jag tror att vi måste börja utbilda mer. Och det är lite också lite kanske svårt för svenskar att sätta någon ner. Nu ska vi prata mutor här. För du ska till det här landet. Det kanske också tar emot lite att ja, men det är väl kanske inte det samtalet man vill ha med någon. Och sen tror jag att man antar ibland också att folk fattar vissa saker. Och det är ju också fel. Utbildning, det är ju det som ett företag ska göra helt enkelt. Det ska man ge. Det är ett företags ansvar skulle jag säga. Att förbereda ens anställda. Se till så att de går till jobbet och vet vad de får och inte får göra. Det är företagets ansvar tycker jag. Sen tar inte bort individens ansvar. Att följa lagen, det ska vi ju alla göra oavsett om man blir tillsagd att göra det eller inte så att säga. Men jag tycker att det är både och som behövs. Fredrik? om man ser på mutbrott som svenska företag kan lockas in i utomlands så är det i grunden inget fel på vår lagstiftning skulle jag vilja säga. Alltså vi har i grunden väldigt generösa jurisdiktionsregler som är globalt tillämpliga eftersom de allra flesta länder är anslutna till de här konventionerna så finns det också uppfyllt kravet på dubbel straffbarhet och så vidare. Det som är problemet med att straffrättsligt beivra mutbrott som har begåtts utomlands, det är ju utredningssvårigheterna, möjligheter att få rättslig hjälp, möjligheterna att få folk att ställa upp och berätta, och det är ju självklart att det är avsevärt mycket svårare i en internationell miljö och särskilt i länder där korruptionen är vanlig än vad det skulle vara i ett inhemskt ärende. Därför så tror jag i grunden att det är självklart viktigt att man i botten har en lagstiftning som är globalt tillämplig, men det måste, som Hanna säger, det måste komma inifrån företagen själva. Det måste komma i form av en värdegrund. Det måste komma i ett medvetande om att i slutändan så kostar korruption mer än det smakar. I slutändan så är det väldigt dåliga affärer att bygga dem på korruptiva element. Därför att riskerna blir för stora och i korruptionsbegreppet ligger också att de beslut som fattas är irrationella. Det är ju det som så att säga är basen för korruptionen, att man fattar inte rationella beslut utifrån ett affärsmässigt tänkande, utan på ett eller annat sätt så är det ett irrationellt beslut och det kan aldrig ligga i företagens intresse. Martin, ser du någon skillnad på där när svenskar agerar hemma i Sverige och utomlands? Nej, men jag håller med det som Hanna säger. Att, alltså, om vi tittar på den stora massan av brott så är det ju mer vänskapskorruptionsinriktat i Sverige. Och utomlands så ser det ut på ett annat sätt. En sak som vi har upptäckt när vi utreder då foreign bribery, det är ofta stora svenska börsbolag och delegationen är väldigt oklar. Vem är det som är ansvarig för att det har blivit som det har blivit? Möjligtvis är det ett sätt att försvara sig, att peka åt olika håll. Men det är inte särskilt tydligt i bolaget. Och då tänker jag ibland att
ja, den ena kanske tror att jag ska göra det så här och ingen egentligen tar ansvar för det som händer. Och i slutändan så blir det väl lättast om man ska lagföra i så fall och peka på den som är längst ner och närmast så att säga utbetalningen. Men det är kanske inte riktigt det som är närmast verkligheten så att säga. Så att det tänker jag på utav det ni har sagt att man måste vara mycket tydligare med delegationen liksom, och vilket ansvarsområde den personen har som man då skickar ut och förhoppningsvis är utbildad då på det här området. Att den inte bara tror att man lyder order från någon uppifrån. Då. Sen när det gäller Sverige så tycker jag också att en viktig sak är ju hur vi har byggt upp våra system på tillit. Och det gäller ju välfärden och det gäller även inom det här området. Det är nästan som att det är fult i vissa sammanhang att kontrollera. Jag tror att tillit är jättefint, men kontroll är också väldigt, väldigt viktigt. Att man har det om man vill komma åt korruption. Och att man så att säga, om man ger någon väldigt tillit så får du också den personen en väldigt maktposition. Och då finns det någonting i det mänskliga beteendet som gör att vissa människor då, inte kan motstå frestelsen att utnyttja det här. Så jag tror vi måste bli bättre på i Sverige generellt på kontroll. Och jag tänker om vi återgår till den här rapporten som kom för några veckor sedan där av Transparency International, Exploring Corruption, så var det ju inte ett jättegott betyg för Sverige får man ju ändå konstatera. Från att ha ansetts ha en måttlig regelefterlevnad vid den senaste mätningen 2020 så halkar Sverige faktiskt ner en klassificering till begränsad regelefterlevnad, vilket faktiskt är den näst lägsta nivån. Och samtidigt så ser vi ju faktiskt att svenska bolag faktiskt lagförs i andra jurisdiktioner. Och den fråga väl som är återkommande är ju hur rimligt egentligen är att bland annat länder som Storbritannien, USA, Frankrike, andra länder som ja, men uppfattas vara på hugget faktiskt är de som driver på antikorruptionsarbetet i våra svenska bolag. Jag har haft en diskussion med Ulrik Åshuvud på Transparency International om de här siffrorna för att jag skulle försöka begripa vad som ligger bakom det. Och då får jag väl använda Ulriks ord och säga att ja, men det är ju våra ogillade åtal som gör att vi faller ner. Då. Det innebär ju inte utifrån min synpunkt att vi nödvändigtvis har blivit sämre på att göra vårt arbete. Mm. Där tycker jag ju då, som jag sa, att vi har blivit bättre. Mm. Och för oss naturligtvis, med alla de svårigheter som finns att utreda foreign bribery, så att säga, det är en viss framgång att nå fram till ett åtal och det krävs jättemycket arbete för att komma dit. Och då har vi fått ogillade åtal och det är ju liksom i slutändan domstolen som bestämmer. Vi tycker att vi har drivit ärenden där vi båda har fått framgång. Så att, och att vi har gjort ett bra arbete. Några av de här ogillade åtalen är också överklagade till hovrätten så att vi hoppas att det ska på en annan utgång där. Men vad säger du då till dem som upplever att det finns en förtroendekris? För det är ju någonting man ändå får höra från ja, men diverse personer i compliance-communityt. Mm. Att man frågar sig, hur kommer det sig att vi ändå har de miljardvärter som vi har utomlands? Men här hemma, än så länge, så har vi ju inte haft framgång, i vart fall i domstolen. Är det för att domstolarna då saknar kunskap? Är det att vår lagstiftning är tandlös? Är det utredningssvårigheter? Vad kan vi peka på där? Lagstiftningen är ju inte tandlös utifrån att vi får ju fällande domar i Sverige. Men vi får inte fällande domar i foreign bribery. Och det beror på utredningssvårigheter. Och naturligtvis kan vi bli bättre. Det kan jag inte säga något annat om. Men om man säger då att ja, det betalas sanktionsavgifter till utländska myndigheter. Den bevisningen som de grundar de avgifterna på, den har ju vi. Och den presenterar vi i svenska domstolar. Men det räcker inte för en fällande dom i svensk domstol. Så att det är inte så att de utländska myndigheterna har fått fram massor med mer information som inte vi har fått fram. Ja. Utan vi har ju deras bevisning plus ytterligare bevisning som vi då lägger till. Problemet är ju, som Fredrik var inne på, vi kan inte åka till vissa av de här länderna
eller få in den information vi vill ha via rättslig hjälp från de här länderna och kunna förlita oss på de uppgifter vi får i svensk domstol. Och då öppnas det upp för massa alternativa förklaringar som försvarsadvokaterna kan presentera, och då blir det ogillade åtal på marginalen, om man säger så. Man når inte riktigt upp till de höga beviskrav som domstolarna ställer. Ja, som jag sa, jag tror att i grunden är det inget större fel på den straffrättsliga lagstiftningen. Däremot så skulle jag ju väldigt gärna vilja se en ordentlig reform av den processrättsliga lagstiftningen. Därför att jag tror att det är processrätten man hittar nycklarna till framgång i de stora brottmålen. Jag var ordförande i en utredning som lämnade sina förslag för några år sedan som handlade om processrätten i stora och svårutredda brottmål. Och vi lämnade förslag som tyvärr inte har blivit verklighet. Men vårt förslag är ju att man måste, som USA gör, som England gör, man måste ha förhandlingsinstrument inom ramen för brottmålen, så att man lägger i åklagarnas makt att så att säga designa utredningarna i förhandling med försvararna, så att man dels kommer fortare fram, dels får en förutsägbarhet i utredningarna. Hanna var inne på att de här långa utredningarna, inte minst genom medias bevakning, redan genom utredningsarbetet är väldigt skadligt för företagen. Och det här tror jag är någonting som man ska fundera på, om det inte är så att man genom åtalsuppgörelser, man behöver inte kalla för plea bargain, men någonting i den riktningen, ska kunna lägga i åklagarnas hand att begränsa såväl de omständigheter som man lägger en misstänkt till last som en tänkbar påföljd, i utbyte mot att man får information i de stora målen, så att man är ense i utredningen om vad man är ense om. Jag tror att det skulle vara otroligt effektivt. Jag har ingen erfarenhet av stora internationella utredningar, men jag vet ju att i stora komplexa ekomål så är det definitivt en framgångsfaktor. Och jag tycker det är ledsamt att man lite släpar benen efter sig på lagstiftningsnivån. För det här kommer runt om i vår omvärld. Och jag tror ju att det är en av de faktorer som gör att vi har större andel ogillade åtal i det här landet för stora komplexa brottmål än man har i andra länder. Pratar man med sina kollegor i Storbritannien eller USA, så säger de att 70% av alla deras ekobrott avgörs genom plea bargaining. De förstår inte hur vi hanterar det här utan de här verktygen. Och anledningen till att de har den utvecklingen tror jag, det är ju liksom att när problemet blir tillräckligt stort så måste man tillföra nya verktyg. Och ja. Önskar du det verktyget? Behöver vi ge åklagare möjlighet att också kunna ingå överenskommelser? Ja, jag ser inte någon anledning varför inte vi skulle kunna hantera det på samma sätt som man hanterar det i andra länder. Så att det hade naturligtvis varit bra. Och då hade vi också kunnat koncentrera oss på de 30% övriga ärenden som, där man inte kan ingå en uppgörelse då, och lägga alla resurser på dem då. En sån utveckling tror jag kommer att komma. En annan fråga också som angränsar till den här frågan är ju frågan om vi också bör införa straffansvar för juridiska personer. Det är också en återkommande fråga som väcks internationellt. Fredrik, hur ser du på den frågan? Alltså, vi har ju någonting som man skulle kunna kalla straffansvar för juridiska personer genom Företagsbotsinstitutet. Men ett mer renodlat straffansvar för juridiska personer tror jag är i grunden nog är ganska nödvändigt i den här typen av stora komplexa ärenden. Martin var inne på det att straffrätten bygger ju i grunden på ett ansvar för en fysisk person, och då måste det finnas en subjektiv täckning. Man måste ha ett uppsåt eller en grov ovaktsamhet eller någonting sådär. Och i en komplicerad ansvarskedja bevisa detta, det är som du var inne på, ofta väldigt omöjligt, väldigt svårt, för det är bara att man skyller på någon som inte är åtalad, så har man liksom grejat försvaret. Och därför så tror jag jättemycket på att man i den här typen av ärenden går direkt på den juridiska personen. Men då måste man också få
inte minst i de internationella ärendena, sanktionsnivåer som är avsevärt mycket högre än de 10 miljoner som idag gäller enligt Företagsbotsinstitutet. Det tror jag för att få någon rimlig nivå på det hela. Och den höjning som vi hade där på 5000% var ju inte jättehög egentligen när man tittar och jämför med internationella nivåer. Men Martin, vad tror du om företag eller straffansvar då, om man utgör företagansvaret? Ja, alltså vi har ju företagsbot och det är ju den det är den svenska traditionen så att säga. Jag tror att man skulle kunna komma längre med den. Men den är ju byggd på att man, så att, säga, att man har konstaterat att det är ett brott begånget av en fysisk person. Så bevissvårigheterna som vi har mot fysiska personer gör att det blir svårt att döma ut företagsbot. Så att, då kan jag tänka mig att man inför möjligtvis någon annan form av oaktsamhetsbrott. Klandervärt risktagande som man har när det gäller näringspenning, tvätt. Och därifrån då titta på hur företaget har agerat klandervärt. Så det är en liten utveckling av lagstiftningen i så fall om man ska bygga vidare på företagsboten. Sen om man ska ha ett juridiskt straffansvar för juridiska personer, det måste jag säga att jag är inte expert och kan se alla konsekvenser av det. Anna, utifrån den här diskussionen då, låt säga att vi och våra svenska åklagare skulle kunna ha möjlighet att ingå överenskommelser, men kanske utvidgar just företagsansvaret. Vad för effekt tror du det skulle få på våra svenska bolag? Kanske hur man värderar svenska lagstiftningen gentemot andra? Ja, alltså jag tror att man måste komma ihåg också att överenskommelser under till exempel FCPA, det är ju inte fällande domar på det sättet, utan det är ett företag som erkänner skuld helt enkelt för att slippa gå till domstol. Ja. Så det är ju ett verktyg som självklart skulle underlätta på många sätt. Samtidigt så, som sagt, jag tror att i Sverige så har man en väldigt stor avskräckande effekt i media. Det ersätter ju självklart inte det vi behöver ha i lagstiftningen. Men jag tror att man började väl kanske i en liten annan ände där. Man ville se till att stora internationella företag satte på plats compliance-program som då förhindrade mutbrott i första hand. Sen när man såg då att nej, det har de inte gjort, då har vi en möjlighet då att träffa en överenskommelse med företaget, därför att de har inte gjort sitt så att säga. Nu i Sverige tycker jag att vi ser stora internationella företag, de måste ju hålla sig till amerikanska standarder så att säga, eller de som finns i Storbritannien för att kunna agera över hela världen. Så att vi har ju redan sett en effekt av det här med överenskommelserna i USA. Jag tror att det självklart skulle vara nyttigt att kunna träffa överenskommelser med företag. Det tror jag absolut. Men vi är en ganska lång bit därifrån skulle jag säga. Jag tror att vi skulle behöva 10 år till för att komma till någon sån lösning helt enkelt. Och du var inne på det lite tidigare Martin där, förtroende och tillit. Framförallt när det kommer till Norden, det kallas ju också för Nordens guld. Och om vi blickar hem tillbaka till den allmänna debatten så kan vi ju nästan i media skönja en kanske negativ trend när det kommer just till förtroendet från allmänheten, både gentemot näringslivet men också offentlig sektor. Vi ser ju bland annat att EU-barometern som kom här i somras var 43% av svenskarna som bedömde att korruptionen har ökat i Sverige. Lite det ni också varit inne på tidigare här idag. Vi har ju haft medierapportering bland annat om godtycklig tillsättning av offentliga tjänster. Vi har haft Statens fastighetsverk som var delaktig i en omfattande korruptionsskandal som du också Martin då har jobbat med tidigare. Och sen så har vi också, inte minst om man bara tittar på Uppdrag granskning, de 2 senaste avsnitten, så har vi också varit fråga om olika typer av korruptionsaffärer. Och inte minst utifrån valet också ska vi inte glömma. Vi hade en hel debatt där kring partibidragen och kringgående av lagstiftningen på det området. Och någonstans undrar man ju lite,
hur har vi hamnat här? Andra frågor som diskuteras, inte minst utifrån de frågor som vi får in på institutet, är ju förtroendet för demokratin, tilliten i samhället, men också dess relation till just korruptionen. Jag tänker där, Fredrik, hur ser just, kan du beskriva korruption, tillit, demokrati? Hur hänger allt det här ihop? Och varför är det så allvarligt, den utveckling som vi också ser nu? Jag tycker att Bo Rothsteins forskning är väldigt bra och väldigt central här. Han pekar ju på att så jag var inne på det lite inledningsvis, att får man ett samhälle som är korruptiv, då spelar det nästan ingen roll vad man gör i övrigt, för man uppnår aldrig en god förvaltningskultur, man uppnår aldrig en fullvärdig demokrati. Och därför så tror jag att korruptionsarbetet är centralt i demokratiarbetet. Jag har ju en bakgrund i Svea hovrätt, och då är man så att säga, då får man med Axel Oxenstierna i blodet så att säga, och jag skulle otroligt gärna vilja se att vi fick ett återupprättande av ämbetsmannaidealen. Alltså att vi fick en förvaltningskultur, en förvaltningspolitik som bygger på de traditionella ämbetsmannaidealen, där oväld och opartiskhet och oegennytta är centrala element. Att man fattar att som myndighetsperson är mina egna åsikter egentligen inget beslutsunderlag, utan det som är grunden, det är det offentliga uppdraget i relationen till exempel kommuner och företag som deltar i upphandlingar, så finns det jättestora risker. Och jag tycker att vi är på väg lite åt fel håll. Jag tycker vi ser en politisering av förvaltningen med myndigheter som är aktivister, med som driver teser och så vidare. Jag skulle väldigt gärna se att vi på alla nivåer i det offentliga Sverige återskapar ämbetsmannaidealen, där tilliten är ett grundfundament. Och har man det, jag tror precis som du säger Martin, att vi måste ha mer av kontroll. Men det beror delvis på att vi inte lyckas riktigt implementera de grundläggande värdena som ligger i att upprätthålla ett offentligt uppdrag, där oegennyttan är det riktigt, riktigt centrala. Och det där ska genomsyra hela samhället, tycker jag, och förståelsen för detta. Martin, du jobbade ju med Statens fastighetsverk, det målet. Mm. Ett sånt mål och det du såg där, vad får det för konsekvenser? Allmänhetens tillit till offentliga institutioner? Nej, alltså det var ju sån uppenbar korruption där en person då hade satt i en maktposition, fastighetschef över flera kungliga slott och var liksom, hade som sitt eget kungadöme och styrde över leverantörerna till de här slotten då, och lät då uppföra två fritidshus åt sig själv som leverantörerna lätt bygga upp åt honom. Och det är en typ av korruption som man kanske inte tänker förekomma i Sverige. Jag får vara lite försiktig att uttala mig här nu eftersom det har avgjorts i tingsrätten. Det är inte en lagakraftvunnen dom i hovrätten, ska jag säga. Men det är väl det som jag menar kom fram i tingsrätten. En sak där som jag funderade på, det är lite grann också det som Fredrik säger med ämbetsmannaansvaret. Det här när man glider lite mellan privat och offentlig verksamhet, och att man tar in människor i offentlig verksamhet som har en bakgrund i den privata verksamheten och kanske, om man får uttrycka sig så, tar med sig vissa mindre bra saker från den privata verksamheten in i den offentliga verksamheten. Och kanske absolut aldrig har fått någon utbildning eller förståelse för vad det innebär att utöva myndighet. Jag kan bara lägga till att jag var på, det ingår i mitt nuvarande jobb, jag var på Rosersbergs slott och tittade på den här flygeln där det här badrummet hade inrätts med, så vitt jag förstår, pengar som kom lite undligt ifrån. Och det var det absolut det smaklösaste jag sett. Och det visar väl att korruption leder inte till kvalitet. Precis.
En viktig poäng. Och det varas ju också in på näringslivet. Och där är ju framförallt skyddsintresset just en sund konkurrens. Och att vi också faktiskt ska ha en hög etisk standard utifrån just ett affärsperspektiv. Och blickar vi bara runt omkring oss här hemma i Sverige, men också faktiskt i vårt närområde, så ser vi ju faktiskt att det pågår ett krig i vårt närområde. Vi ser en politisk instabilitet i ganska stora delar av omvärlden. Tittar vi på demokratiindex, index för yttrandefrihet, vi ser en negativ trend faktiskt. Och troligtvis så väntar ju faktiskt också en ganska svår ekonomisk tid för många bolag. Och troligtvis så ser vi också att det här kommer att resultera i en hel del omprioriteringar, såklart internt. Och då är ju frågan, vad har du för medskick, Hanna, som sitter i näringslivet med de här frågorna? Kan affärsetik fortsätta vara en prioriterad fråga? För det har vi ändå sett att ett ökat fokus har funnits under de här senaste åren. Absolut inte. Nej, jag skojar. Självklart är det. Etik ligger i grunden i företagsvärderingar, och gör inte det så borde det vara så. Man kan inte helt enkelt agera i ett samhälle utan etik. Precis som du sa, Fredrik, där, att då har man inget business case längre. Då kommer man inte vidare som företag. Sen såklart, det finns många företag som behöver skära ner i budgetar i olika funktioner, även compliance-funktioner. Det är också en självklarhet att alla ska hjälpa till. Men då tycker jag, då ska man fokusera på saker som inte kostar så mycket. Och det finns väldigt många saker som har väldigt stor impact helt enkelt. Det kan vara kommunikationsmässigt, att man publicerar artiklar med en ökad frekvens, till exempel på intranätet. Att man skriver om riktiga case. Det har ju oftast mest påverkan att man skriver om något som faktiskt har hänt på det egna företaget. Man kan spela in videos med ledarskapet, VD, som man publicerar. Man kan skicka ut sakerna också via mail. Det här är saker som är väldigt effektiva, skulle jag säga. Därför att man når ut till medarbetare på det här sättet. Och sen tycker jag det viktigaste är att man sätter en prioritering. Det här tycker vi är viktigt. Och det gör man oftast bäst genom kommunikation, skulle jag säga. Träning, ja. Men man kan inte träna folk varje månad. Man kan träna folk kanske varje år. Men varje månad så kan du kommunicera med anställda om vikten av compliance. Och det kostar i princip nästan ingenting. Men har du ett företag som du har med dig på den här resan, som du känner att ja, men det här företaget bryr sig, då är inte det någon svår, liksom, det är ingenting som måste kämpa med för att övertala sin arbetsgivare om. Men däremot så visst, man kanske får vänta med en ny e-learning ett till år eller sådär, men då får man fokusera på andra saker. Och absolut viktigast, det är ju cheferna i det här. Vad säger chefen? Vad tycker chefen är viktigt? Vad kommunicerar chefen till mig? Och där kan man hjälpa cheferna genom att utveckla material som de då kan prata med sina medarbetare om. Och att man har med det också i utvärderingar. Den årliga utvärderingen av en medarbetare, där ska compliance ingå helt enkelt. Etiska värderingar ska ingå där. Hur har du uppfört dig när det gäller det här? Har du gjort någonting bra med det? Har du gjort någonting som inte var bra? Men det är jätteviktigt att mäta anställda på det här sättet. Det är en slags KPI, tycker jag, att man tar med det här i sitt arbete. Så att även om man har budgetrestriktioner just nu, vissa har ju det, då finns det ingen anledning att pausa arbetet, utan det är bara att hålla foten på gasen helt enkelt, men kanske på ett annat sätt. Och där, precis som du var inne på, mäta, där ser vi också en förändring när det kommer just till förebyggande arbetet. Näringslivskoden har ju ett helt nytt avsnitt just om förebyggande åtgärder. Och där man går igenom i detalj 7 olika moment och vad det egentligen ska innefatta. Och där är ju kontrolluppföljning ett sånt avsnitt, kan vi också kommentera. Men det här ökade fokuset på just förebyggande åtgärder, där ser vi också en ökad diskussion just kring att de flesta har förstått att man måste ha någonting på plats. Ibland blir det en quick fix. Vi ser att det är policydokument. Man kan köra ut en e-learning exempelvis. Men det resulterar ju inte att det faktiskt också alltid fungerar i praktiken och faktiskt förebygger de korruptionssituationer som kan uppstå i verksamheten. Och det jag oroar mig för väl är att en tid där det också finns restriktioner och budgetnedskärningar, att man faktiskt hamnar i en situation där det snarare blir
med pappersprodukter och inte någonting som fungerar egentligen. Hur kan man se till att man inte hamnar där? Mm. Nej, men det är jätteviktigt och det är som sagt väldigt lätt att köra ut ett papper. Men samtidigt så måste du nå ut och prata med anställda. Jag tycker man ska inte underskatta Teams faktiskt. Det har jag märkt nu under corona att gud vilket effektivt sätt att nå ut till många anställda samtidigt. Och många tycker om att sitta framför Teams med en kopp kaffe ibland också och bara lyssna. Så det ska man verkligen inte underskatta. Man kan nå ut väldigt snabbt till väldigt många. Och har man då också något att prata om, som till exempel ett riktigt case på företag, då brukar folk tycka att det är väldigt intressant. Det blir verkligt. Det blir verklighet av någonting väldigt teoretiskt, som annars kanske bara står som en regel på ett papper. Då blir det faktiskt, aha, det här hände. Och vad gjorde företaget? Hur viktigt var det? Och så där. Och sen tycker jag att det är jätteviktigt att prata om visselblåsning. Det skulle jag verkligen, om någon som vill ha ett medskick från mig, då är det att prata om visselblåsning. Det hjälper på alla sätt, på alla nivåer. Därför att det talar om att företaget är transparent och vill ha transparens. Och det är jätteviktigt. Det är också den vanligaste, skulle jag säga, detektionssättet. Det är ju att någon märker att någonting är fel och räcker upp handen. För det är ju så där, man kan sätta på plats en miljon finansiella kontroller, men till slut så kan man faktiskt gå runt kontrollerna. Bland annat då underleverantörer ett perfekt sätt. Man har inte insyn i deras finanser. Och då gäller det ju verkligen att man har en rapporteringskultur. Anställda vet om vad företaget vill och de är skyddade under processen. De kan anmäla anonymt och deras information kommer inte att delges någon. Det är jätteviktigt när man kommunicerar i compliance. Och det tror jag också många myndigheter behöver mer av. Prata om visselblåsning internt. Ja, jag tror precis som Hanna säger att man ska vara medveten om att frågor om förvaltningskultur, företagskultur och värdegrund, det är liksom ingenting man bockar av, utan det är ett slag som måste vinnas varje dag, och då måste man hitta strukturer som gör att man får ut företagskulturer men också får in information. Och jag tror precis som du att visselblåsning är utomordentligt bra verktyg för detta, för det skapar också en känsla hos medarbetarna att här har vi en ledning som faktiskt är intresserad av att ta itu med frågor när det uppstår problem. Och jag brukar säga det i vår egen organisation att de enda problem som vi definitivt aldrig kommer att åtgärda, det är de vi inte känner till. Och jag tror att det där är en väldigt, väldigt viktig ledningsfråga, att man har en öppenhet i det avseendet och välkomnar och dels förmedlar själv den bild man vill att den här organisationen, företaget eller myndigheten ska präglas av, men också välkomnar input som pekar på olika svårigheter och olika problem i organisationen eller företaget. Då skapar man en atmosfär som jag tror är sund och riktig. Jag ska också säga att visselblåsare är väldigt avgörande för vår verksamhet. Vi har inga spanare som ligger ute i buskarna och spanar efter korruption, utan vi är ju helt beroende av att det kommer in anmälningar. Och de kommer ju ofta från företagen själva, men också väldigt ofta från media, tänker jag. Uppdraggranskning. Vi tittar också på uppdraggranskning och inleder förundersökning på uppgifter som kommer in där. Och jag tänker att om man har bra rutiner för att fånga upp det här visselblåsare på företaget, då kanske man kan så att säga åtgärda problemet innan det hamnar i uppdraggranskning. Och att en annan sak är också att om man har en vilja från företaget att vi ska kunna utreda det här och det ska leda fram till nu till en lagföring, vilket jag utgår ifrån att det gör om man väljer att anmäla det till polis och åklagare, då är det ju viktigt att vi kommer in i ett tidigt skede. Vi har ju massa verktyg som vi har fått av lagstiftaren för att utreda brott som man inte har på privata företag som ibland anlitas för interna utredningar. Och där skulle ju vi ofta vilja komma in tidigare och använda de tvångsmedel som vi har rätt möjlighet till. Det är ganska svårt efter att det har varit ute i uppdrag granskning att överraska de så att säga misstänkta
med att de är misstänkta för brott. Så att där tappar vi ju initiativet lite grann. Så lyckas vi kanske bra i många fall ändå. Men det hade varit ännu lättare att nå framgång om vi kom in tidigare. Hur tidigt? Vad har du för medskick? Nu lyssnar in också, ska jag säga, att fler än på plats. Nej, men jag tycker ju att om det uppstår misstankar om brott, allvarliga brott i verksamheten, så förstår jag att företaget måste liksom titta på om det ligger någonting i det här. Så någon form av, så att säga, kontroll, vad som ligger bakom, är ju viktig och nödvändig. Vi vill ju inte heller att man bara, så att säga, föser vidare allting till oss, illasinnande rykten och sådär. Utan någon form av kontroll, men egentligen kanske mer fokuserat på interna riktlinjer. Ingen egen brottsutredning skulle jag säga, utan brottsutredningen den sköter vi gärna själva. Och det är också så att om företagen går in och börjar titta för mycket i datorer och mobiltelefoner och sådär, då kommer ju invändningarna i ett senare skede när vi sitter i rätten, att det här är bara ett urval som företaget har gjort och man har tagit bort saker och sånt. Vi vill ju ha liksom färsk bevisning. Den första som öppnar datorn, det är polisen, och vi undersöker den på ett rättssäkert sätt enligt de riktlinjer som vi har. Så att tidiga anmälningar efter att ha kontrollerat vad som eventuellt ligger bakom, och låt oss sköta brottsutredningen. Det är intressant att höra det här, men jag tänker att som arbetsgivare så har man ju också ett ansvar att man inte låter brottet fortgå. Vi säger att man stjäl pengar och fortsätter muta. Mm. Och då tänker jag, om en utredning kanske tar väldigt lång tid, att man då fortsätter låta den här personen, vi säger att det är väldigt trovärdigt och sådär, då låter man personen fortsätta arbeta och kanske muta. Mm. Nej, jag inser att det finns ju en intresse motsättning där. Man kanske inte kan ha en person kvar, men jag tänker då kanske att man har klara policies och riktlinjer och sådär. Då kan man ju, så att säga, kanske vidta arbetsrättsliga åtgärder utifrån att de har brutit mot det. Kanske mer än att konfrontera dem med brottsmisstankar, hålla egna intervjuer och sådär, där de är förhörs om vad som har hänt utan att ha en försvarsadvokat närvarande. Sådana rättssäkerhetsgarantier som finns i brottsmålsprocessen. Ja, för det kan ju vara lite komplicerat ibland arbetsrättsligt om du inte har någonting att gå på, så att säga. Mm. Jag är fullt medveten om det, och vi får ju ta det lite grann i det. Ta det så som ni överlämnade till oss. Och jag förstår att ni behöver vidta åtgärder som kanske inte är ideala för brottsutredningen. Men då ska ni också vara medvetna om att det kan förstöra vårt arbete senare. Ja, och där har vi också haft dig tidigare hos oss på runda bordsamtal med våra södra medlemmar. Och där var ju ett sånt ämne vi diskuterade just utifrån att den nya visselblåsarlagen som vi har sedan 17 december ställer också krav nu på att man också följer upp det som man också får rapportera till sig, vilket i praktiken innebär någon form av internutredning. Mm. Och där är det ju, som du är inne där på, bland annat den här 2-månadersregeln där man också faktiskt måste kunna agera på det här. Men jag tror att vi faktiskt får komma tillbaka till den här frågan under året. Jag kan säga då, till exempel, vi hade ju ett uppmärksammat ärende som heter Vårdexpressen nere i Region Skåne. Och där, då var det ju ändå så att det här var ju ganska uppmärksammat. Men tack vare ganska då kraftfulla tvångsmedel så kunde vi då gå in och ta datorerna. Där fortfarande all bevisning fanns. Så där tog det inte mer än några månader innan vi hade ett åtal och en process i tingsrätten. Så att säga, kommer vi in med rätt förutsättningar så har vi möjlighet att utreda snabbare. Men det skulle också vara bra med en dialog, tänker jag. Alltså att man kommer överens om vad man ska göra, inte ska göra, överlämna, inte överlämna. Och vi är ju öppna för en sån dialog. Polisen har ju en underrättelseavdelning då, Nationella antikorruptionsgruppen, och de är ju öppna för att ha en dialog kring detta utan att man har gjort en anmälan. Sen är det lite så här mer komplicerat om man ska ha kontakt med åklagare, för att vi är ju då ansvariga för förundersökning och
Så att då skulle jag rekommendera att man pratar med polisen på Nationella antikorruptionsgruppen och deras underrättelseenhet som kan ge goda råd hur man bör hantera det. Ja, det var precis det som jag var inne på. Alltså i en sån här situation så kan man ju göra saker och ting parallellt. Man kan ju ta kontakt med polisen på ett väldigt tidigt stadium och inte vänta för länge, för det tror jag är ett vanligt fel. Att man utreder internt för länge innan man tar den kontakten. Ja, och jag skulle säga, det finns ju goda exempel på det där också fungerat bra. Mm. Och lett till goda resultat både för bolaget och för åklagarmyndigheten också. Men nu har vi ju hållit på i snart en timme. Jag tänker att de kommande 10 åren, hur tror vi att området kommer förändras? Och hur tror du att det ser ut 2022-2032? Mm? Om vi börjar med dig, Martin. Men jag tror att det kommer att bli fortsatt hög prioritet på antikorruptionsbekämpningen både nationellt och internationellt. Man lyssnar på amerikanska myndigheter så kommer de ju inte att trappa ner sin verksamhet, och vi samarbetar fullt ut med dem. Jag tror att även inom EU att man uppmärksammar det här. Man har ju gjort en satsning på en europeisk public prosecutor som ska då arbeta för att skydda EUs finansiella intressen, för att man ska stärka då skyddet för de bidrag och sånt som lämnas till de olika EU-länderna. Och det är ju verkligen korruptionsområdet. Om vi tittar, det finns ju vissa länder inom EU som har en väldigt hög korruption. Och då kommer EU ställa samma krav på Sverige. Och vi har ju också sagt att vi ska gå med i det här samarbetet. Fortsatt högt fokus på det här, och det är också, som alla andra säger, ett väldigt, väldigt viktigt område för Sverige. Vi ligger så att säga lågt i det här korruptionsindexet, men det är ingen naturlag som säger att det alltid kommer att vara på det sättet, utan vi måste ju fortsätta arbeta intensivt för att hålla det där, hålla korruptionen nere. Och det är viktigt för de högre intressena, demokratin i Sverige och över hela världen. Det finns många exempel på hur illa det går i de länder där korruptionen är hög, och där är det ju allas ansvar också att inte bidra till den korruptionen genom foreign bribery. Så att vi är fortsatt väldigt högt motiverade att arbeta med det här, även om vi ibland får en och annan motgång i domstolen, så kommer vi inte sakta ner på takten. Nej, men jag håller helt med. Jag tror att man även i näringslivet känner likadant, att man vill ha höga etiska standarder, man vill bidra till samhället. Jag tror att man etablerar just nu mer och mer av en best practice, tror jag. Att företag ser hur andra företag har och inser att man kanske måste göra mer. Och det är alltid bra. Man vill ju inte vara sist ut, så att säga, som företag i något område. Man vill kunna vara konkurrenskraftig. Så att jag tror att det bidrar på många sätt, det här med etik och compliance. Det är inte bara att följa lagen, men det är att bidra till en bra arbetskultur. Man trivs på jobbet bättre om man vet att man jobbar för en transparent arbetsgivare. Det bidrar väldigt mycket till välmående i huvud taget som medarbetare, helt enkelt. Man mår bättre på jobbet om man har en etisk arbetsgivare, därför att det rimmar mer med ens egna värderingar. Och jag tror att det här kommer fortsätta. Jag tror att det kommer bli mer och mer inom de här 10 åren. Sen vet jag inte hur det blir med fällande domar och sådär i foreign bribery. Jag tror att det kommer vara ganska svårt under nuvarande lagstiftningen. Men det är bara vad jag tror, så att säga. Man har ju andra medel i USA för att åstadkomma det här med uppgörelser och överenskommelser med företag. Men jag tror att oavsett det, så tror jag att det här med media i Sverige, det är så pass kraftfullt att företag kommer göra det här även på grund av det, så att säga. Inte bara för att man vill ha ett bra företag. Så att jag tror att det går på rätt väg. Trots jobbiga omständigheter i omvärlden och så där, så tror jag att det går på rätt väg. Erik? Vi lever ju i väldigt, väldigt oroliga tider. Vi har en väldigt obehaglig situation i vår omvärld.
och kriget i Ukraina och svåra ekonomiska förhållanden och sådär. Men jag tror paradoxalt att det här som västländerna nu har visat i förhållande till Ukraina faktiskt också kan innebära att vi sluter oss samman i frågor om det sunda samhället och värdegrund och sådant. Så jag är hoppfull om att det här samarbetet faktiskt ska kunna leda på samhällsnivå, det Hanna beskriver på företagsnivå. Nämligen stolthet över att verka i ett samhälle där man har en fri press, där man har yttrandefrihet, där man har transparens, där man är stolt över samhället och inte ser staten som en fiende. Jag tänker vi släpper in ifall det är någon fråga från publiken. Ja, Alf. Ta chansen för att de tänker så här att företaget tar smällen, men om jag tror hem den här affären så är det mycket plus för mig. Vill du börja med domskrivning? Ja. Jag vet inte om jag är övertygad om att det kan spreta väldigt mycket på underinstansnivå. Därför att det är ju ändå så att det är tidspress och det är knepiga mål och man har olika sätt att skriva domar. Men min erfarenhet är väl inte att det spretar på HD-nivå på samma sätt. Alltså där, jag tycker tvärtom att nu har jag ingen klar bild över domar i korruptionsärenden från HD, men generellt sett så tycker jag ju att Högsta domstolen under de senaste 10-15 åren har blivit mer kommunikativa i sitt sätt att beskriva rättsfrågorna och att man har hämtat inspiration från de europeiska domstolarna genom att, så att säga, skilja på bakgrund och rättsliga resonemang och sådant. Så, men du kanske kan ge exempel. När det gäller den andra frågan om risken med att bara lägga det på företagsnivå, så det finns naturligtvis en sån risk. Men den stora risken om man går på fysiska personer, det är ju att det inte blir någonting alls på grund av utredningssvårigheterna. Och det som Martin var inne på, den otroligt tacksamma försvararuppgiften som ligger i att man kan skylla på någon annan. Och det räcker ju som försvarare i ett komplicerat brottmål. Man behöver ju inte bevisa någonting som försvarare. Det räcker ju att lägga ut en dimridå. Och så rämnar åtalet, därför att domstolen blir oklar över ansvarsförhållanden. Då är domstolen oklar, då finns det bara ett att göra. Det är nämligen ogilla. Just nu, och det är en kris. Ja. Jag tänker, i kris så finns det ju också stora, vad ska man säga, frågetecken också kring, jag tänker framförallt kopplat till kanske offentliga kontrakt också. Hur långt man sträcker sig som leverantör för att vinna det där kontraktet. Det blir än mer viktigare att ingå de här, eller ta sig an de här affärsmöjligheterna. Mm. Jag vet inte om det är en fråga eller iakttagelse som sagt, men jag tänker att det är därför extremt viktigt att vi pratar om de här frågorna, för jag tänker att det finns en risk för att
man blir mer benägen att ta de här kliven som man tidigare inte har gjort. Mm. Absolut, korruption ökar ju kristid. Det är ju någonting vi sett historiskt. Jag tänker Hanna, mm. du som ändå jobbar i en sektor som... Ja. Har vi kontakt med offentlig sektor? Ja, och har jobbat också på andra företag. Och jag tror att det viktigaste det är egentligen att fokusera på motgiftet. Motgiftet är att företaget ska kommunicera för sina medarbetare hur oacceptabelt det är. Det ska inte finnas några frågetecken, det ska inte finnas några gråzoner. Det ska vara så tydligt det bara kan bli. Företaget vill inte ha det här. Du kommer få sparken. Det vill säga inte några så här winkningar och... Ja. Du vet, vem vet hur det blir. Men det ska vara kristallklart vad som gäller. Och det tror jag är det mest effektiva motgiftet i alla upphandlingar egentligen, men särskilt offentliga. Och några av våra mest uppmärksammade mål på senare tid har ju varit inom offentlig upphandling, så att det är verkligen ett riskområde. Återkommande. Tittar vi bara på rättsfallssamling från 2021 så var det faktiskt 83% av fallen som mutan gick från privat till offentlig sektor. Ja, det ska bli intressant att se hur statistiken ser ut under kommande år. Men det som kan konstateras är ju att mycket har hänt, men mycket behöver fortfarande hända. Och hoppas vi kommer att hända på korruptionsområdet. En avslutvis trendspaning kan man ju säga att frågan när det gäller både företagsansvar och ansvar för fysiska personer så har ju bland annat det amerikanska justitiedepartementet, DOJ, faktiskt också flaggat för att man numera också kommer att fokusera än mer på fysiska personer. I kombination såklart med företagen. Så jag tror att det är någonting som vi också kommer såklart behöva förhålla oss till här hemma i Sverige. Min förhoppning är ju givetvis att även den svenska lagstiftningen och rättstillämpningen såklart driver på antikorruptionsarbetet för våra svenska företag. Vi får all anledning att komma tillbaka till en hel del av de frågor som har tagits upp här idag. Inte minst utifrån internutredning som min spaning är att det kommer öka. Vi ser att också åklagare numera finns på de affärsjudiska byråerna. Såklart mot bakgrund av det som vi har diskuterat här idag. Men jag sätter punkt här för idag, men vill tacka vår fantastiska panel för ert fina deltagande och bidrag i de här diskussionerna. Tack till alla som deltagit här på plats med oss idag för att uppmärksamma just hirsjubileumet och även ni där hemma som deltar på länk. Har ni några frågor eller funderingar, ni får hemskt gärna höra av er till mig eller jag utgår från ni som också sitter här i panelen. Stanna gärna kvar, nätverka, vi finns kvar. Kom fram ifall ni har några frågor. Tack för idag. Ja.